I den här videon så tänker jag att vi ska prata om att filma med mer än en kamera. När jag gör det, varför jag gör det, för- och nackdelar och om du borde göra det eller inte. Så det finns många fördelar med att filma med fler kameror. Det betyder inte att man alltid behöver göra det. Jag filmar oftast mina kunder med 2 till 3 kameror. Och det är framförallt för att de inte ska behöva göra om någonting. När jag filmar från fler vinklar så kan jag lätt hoppa mellan klipp. För att det syns inte om jag har bytt hållning lite eller om mitt hår ser lite annorlunda ut eller någonting. För att det har skett någonting emellan. Och därmed så blir det lättare för mig att liksom kombinera de bästa bitarna. Och för de som är väldigt nervösa framför kameran så kan man behöva göra ganska mycket lapptäcke. Och då är att ha flera kameror en välsignelse. Men att ha flera kameror kan också vara ett sätt att skapa mer intresse i videon. För att det händer någonting, eller hur? Och jag kan också med hjälp av hur liksom långt ifrån eller nära en kamera är eller från liksom vilken vinkel så kan jag skapa lite olika känsla. Så att den här framkameran kanske är min liksom primära kamera, det är den jag pratar in i, här är liksom huvudvideon. Men sen har jag min andra vinkel och det är här jag är lite personlig med er eller säger någonting lite saftigt eller skvallrigt eller någonting och det skapar lite variation. Och sen när det har pågått en stund när ni minst anar det så visar det sig att det fanns en till kameravinkel. Och jag kanske bara använder den här kameran för att filma från sidan bara för att ha mer att klippa mellan. Men jag kanske också har det här som en liten flörtkamera. Så när du filmar en person räcker det egentligen alldeles utmärkt med 2 kameror. Du vill ha 3 kameror när du filmar 2 personer. Så om ni såg videon som jag gjorde med Emil Åkerö där vi rantade, då hade vi 3 kameror. Så vi hade en kamera som filmade oss båda framifrån. Och sen hade vi varsin kamera på sidan som filmade oss liksom rakt i ansiktet. Och när man klipper mellan dem så blir det, återigen, om man vill klippa mellan tagningar eller ta bort grejer, så hjälper det jättemycket. Oavsett om vi tittar in i den kameran eller inte. Det bara hjälper. Men också för att det blir mer personligt. Så när jag säger någonting riktigt kärnfullt, då kan vi gå från den här stora bilden till den här lite mer intima bilden där vi verkligen bara ser mig och kanske bara en del av bakhuvudet på den andra personen som är med i filmen. Som ni säkert vet så gör ju inte jag det här varenda dag. När jag ska spela in mina YouTube-videos till exempel, då använder jag i de flesta fall bara min webbkamera, min dator, ingenting annat. Och en mikrofon. Men jag använder inte flera vinklar och det är för att det är inte en sån video. Så att typen av video, typen av målgrupp, plattformen, om jag säljer den eller om den är gratis, massa av de här sakerna kommer spela in i hur mycket krut jag kommer lägga på det här. Så att när jag filmar med kund, då lovar jag ju liksom en fantastisk kvalitet. Och eftersom jag vet av erfarenhet att saker kommer gå åt helskotta. Eller hur? Någon kamera kommer tappa fokus helt plötsligt. Eller ljudet kommer bli lite kast någonstans. Eller någonting kommer liksom stöta till en kamera och skapa lite liksom skak. Då är det ju jättebra att veta att jag har fler vinklar. Alla kameror har varsin mikrofon så att jag fångar upp mer ljud. Den här myggan går till och med in i en separat ljudinspelningsenhet, en H4n, för att säkerställa att jag alltid har jättebra ljud. Det gör jag inte heller när jag gör YouTube-videos, utan det här är ju för att när jag filmar med kund så är det hängslen och livrem. För att de ska inte behöva komma tillbaka och göra om någonting. När jag filmar med kund så gör jag också ofta så att mellan tagningar så plockar jag ut minneskortet, dubbelkollar i datorn hur det ser ut. Verkligen zoomar, ser till att det inte liksom är några som helst problem med skärpan eller att de ser glansiga ut eller liksom att det är någon överexponering eller någonting. Medan när jag bara filmar mig själv så är jag faktiskt mycket mer chill. För att jag vet att jag kan göra om det. Och det är bara mig själv som drabbas. Men någon annan ska inte behöva drabbas, så där är det helt andra grejer. Så att, ibland har jag 5 kameror jag filmar med. Och det är overkill. Alltså det är extremt sällan det är faktiskt relevant. Om du inte liksom filmar en jättemassa människor i någon slags klunga. Men förutsatt att du filmar 1 till 3 personer så behöver du 3 till 4 kameror. Inte 5-6 kameror. Och oftast behöver du 1 eller 2 kameror.
när du filmar en person. Så att ska du använda det här eller inte? Ja, ibland ska du använda det här. Och det betyder inte att du behöver köpa massa flashiga kameror. Under en period när jag bara hade en riktig kamera, då använde jag min mobil för att få en annan vinkel. Sen kommer vi till klippdelen och det är egentligen det som gör att man tvekar att spela in med flera kameror. Det är ju att hur ska vi få ihop de här när vi klipper, eller hur? Och jag vet inte hur det funkar i alla videoverktyg, men har ett mer avancerat videoverktyg som jag har, till exempel Premiere Pro, då finns det faktiskt en funktion som heter Synchronize. Och den är typ det bästa som har hänt mig. Men den gör att man kan synka upp ljudklippen automatiskt, alltså man markerar alla klipp och den ser till att synkronisera klippen utifrån ljudet. Så att alla kameror har ljud, förutsatt att alla kameror har ljud kan den synkronisera alla bilder mer eller mindre exakt. Annars är det man gör att man gör här klappet och sen så försöker man matcha klappet. Men det är tidskrävande och jobbigt och måste man göra det så skulle jag antagligen inte använda mer än en kamera särskilt ofta. Utan anledningen till att jag känner mig bekväm med det är ju för att jag har det här videoredigeringsprogrammet där jag vet att det automatiskt kommer synka och att jag inte behöver göra det jobbet. Jag hoppas att den här informationen var nyttig, användbar och härlig för er. Och om ni tycker att det här verkar kul, användbart, fantastiskt, trevligt, då borde ni ju ge mig en sån där tumme, eller hur? Och naturligtvis prenumerera om ni inte redan gör det. Jag skuttar lite av glädje varje gång någon trycker gilla eller börjar prenumerera. Så om ni vill att jag ska få lite mer cardio i mitt liv så kom ihåg att trycka både gilla och prenumerera. Tack!